Wow. Då ska jag hälsa er allihopa välkomna, för nu är klockan 9.30, och det är dags för rättsfallswebbinarium nummer 9 år 2022. Och det är ju som nämnt det näst sista yeah. webbinariet, eh, innan vi tar ett litet sommaruppehåll. Så om två veckor ses vi igen för sista gången den här våren. Eh, och det är ju som nämnt väldigt roligt att kör de här webbinarierna och ha lite dialog med er och så där. Så att om det är så att ni har frågor eller synpunkter eller så där, så skriv gärna antingen i chatten eller i Q&A. i Q&A så kommer det direkt till mig och Hannes bara mm. och i chatten så kan man ställa in så att det kommer till Eh, eller då kommer det till alla tror jag från, eh, som man, utgångspunkt. Precis. Men man kan ställa in det också. Med Exakt, men det kanske är lättare med Q&A och så tar vi frågor eh, i den mån vi hinner. Mm. Eh, men eh, vi kan väl presentera oss lite grann för er som är nya och eh, jag vet att jag brukar säga det, men eh, jag säger igen att det är så kul att det fortfarande trillar in nya deltagare till varje tillfälle. Så varmt välkommen lite extra till er. Jag heter Helena Ottosson Kraus och jag jobbar på affärskoncept som verksamhetsområdeschef och affärsrådgivare, jurist. Och det är i området upphandlings och affärsjuridik. Och jag gör cheferi på halvtid ungefär, och sen så jobbar jag i uppdrag på halvtid ungefär. Och då kan det vara allt ifrån juridisk rådgivning, och ombud i överplanningsprocesser. Och det kan också vara att vara kvalitetssäkrare i Upphandlingsuppdrag, konkurrenspräglade dialoger och förhandlade förfaranden har jag gjort en del. Och jag har med mig Hannes. Ja, precis. Hannes fast heter jag. jag. Jobbar i vårt verksamhetsområde IT och digitalisering och jag gör i princip allt Helena gör förutom att chefa, men med fokus på IT och digitalisering. Då. Mm. Mycket förhandlingar blir det nu för tiden. Ja, det är roligt. Vi har eh, några andra verksamhetsområden också. För er som inte känner till det så kan man in och kika på vår hemsida. Och vi är ju som sagt affärsrådgivare och det betyder ju att vi kan hjälpa er alla i offentlig sektor eh, med allting som rör upphandling i princip. Så kontakta oss om ni behöver hjälp med någonting. Det är mm. kanske är lite dåliga på att säga. Det skulle vi kunna bli bättre på. Tror jag. Ja. Och det är inte bara upphandling, det är saker som ligger nära upphandling. Ja, också. verkligen. Ja. Absolut. <klar> Men idag så ska vi ju diskutera nya rättsfall. Och vi har med oss två stycken idag. Ett från Kamerätten i Sundsvall i mål nummer 183 för 22. Och det har vi döpt till, är det tillåtet att ange samarbetspartner och franchisegivare i referensuppdrag, referensuppdrag som ju alltid är aktuellt att diskutera. Kamerätten i Göteborg har vi också, 995 för 22. Och då är frågan om utvärderingsmodellen var tillräckligt tydlig i det målet. Mm. Och jag tror att vi bara går rakt in på kammarrätten i Sundsvall om vi inte har någonting annat. Jo, så kan en vi sak. Ah. Eh, för vi kan ju säga det när vi kollar på båda målen här. Vi nämner ju alltid vilka parterna är, eller i princip alltid. Det kommer vi göra idag. Det har vi absolut inte för att hänga ut någon, utan det är för att ibland har det påverkan på utfallen i målen och alla gånger så blir det en bättre historia. Det är lättare att komma ihåg. Eh, det var det. Bra. Men, men vi börjar med kammarrätten i Sundsvall. Tycker jag. Men först lite bakgrund. Då. Det var så att Östersunds kommun, som vi kallar för UM, här, upphandlade ramavtal för mäklartjänster avseende dels då bostadsfastigheter och dels näringsfastigheter. Och det gjordes enligt ett förenklat förfarande enligt LOU. Bostadsfastigheter och näringsfastigheter. Det var ju då två delområden i den här upphandlingen. Den tilldelningsgrunden som användes, det var pris. Det inkom tre anbud i den här upphandlingen och samtliga anbudsgivare uppfyllde kraven enligt den upphandlande myndigheten när de gjorde sin prövning. Det inkom ett anbud från Bergström och Henriksson AB, som vi kallar fastighetsbyrån. De tilldelades ramavtal för bostadsfastigheter, alltså det delområdet. Kviklund Fastighetsförmedling AB, som vi kallar bolaget här, placerade sig på andra plats. Bolaget överprövade och menade då att Fastighetsbyrån inte uppfyllde samtliga krav och bolaget yrkade här i första hand på rättelse och i andra hand på att upphandlingen skulle göras om. Och sen kommer vi till kammarrättens prövning. Mm. Och De sa då att, eller i kammarättens prövning, så konstaterade man att bolaget då i det här fallet hade gjort gällande att fastighetsbyrån som den inte hade uppfyllt kravet på referenser. Och den ena referensuppdraget som man hade angett var då en franchisetagare. Och det andra referensuppdraget var en samarbetspartner. Och då menade då bolaget att fastighetsbyråns beskrivningar också kring de här referensuppdragen var för allmänt hållna, så det var liksom en generell, eh, ja men man liksom tog med en del för att visa på att man inte uppfyllde kraven, tyckte då eh, fastighetsbyrån, eller bolaget. Ja, och så menade man också att kravet på erfarenhet, kompetens, var för otydligt formulerat. Eh, och i det här kravet så skulle man då ange två stycken referensuppdrag. Och de skulle vara pågående eller avslutade inom de tre senaste åren, och ha avsett samma eller motsvarande tjänster. Och jag har klippt in det här kravet här också, så att ni ser hur det var formulerat. Och det här är ju inget ovanligt sätt att formulera ett krav på referensuppdrag, utan man liksom tar med den typen av upphandlingsföremål som man ställer krav på i upphandlingen, och vill att man ska göra liknande saker. Så Bolaget har klagat både på de angivna referensuppdragen, men också på hur kravet har formulerats. Vidare då. Ja, precis. Fastighetsbyrån hade angett två pågående referensuppdrag som avser mäklartjänster, menade då kammarrätten. Och sen så skrev kammarrätten att den upphandlande myndigheten under själva referenstagningen fått information om att Fastighetsbyrån utför sådana mäklartjänster som efterfrågas i upphandlingen. Mm. Kammarrätten noterade därefter att det saknades några närmare specifikationer för referenserna eller form för uppdragen eller avtalen som man hade efterfrågat. Som ni såg på föregående slides var det ett ganska kortfattat krav och det är det kammarrätten uppehåller sig i här. Eh, och det kammarrätten kom fram till i den här delen, det är att kravet i sig inte var otydligt, för det hade ju då bolaget vänts emot delvis då. Ja, men exakt. Och man kan ju se också i den här liksom delen att eh, den upphandlande myndigheten har ju gjort en referenstagning och där liksom fått bekräftat att det var, eh, uppdragen var var i enlighet med den beskrivningen som man har angett, så det är liksom inte fel i sig på det heller. Nej. Men kammarrätten slutade inte där. Nej. Jo, eh, vidare då, så ansåg kammarrätten, till skillnad från förvaltningsrätten, som gjorde en annan bedömning, att eh, fastighetsbyrån, som var den vinnande, eh, uppfyller kraven på referensuppdrag. Och det var då genom att man hade an, angett eh, två stycken referenser, som bekräftar att man hade ett avtal, som gällde mäklartjänster för bostäder. Och då ansåg Kammarrätten att det inte strider mot de grundläggande upphandlingsrättsliga principerna, att ange franchisegivare och samarbetspartner, som man hade gjort i det här fallet, som en referens i en upphandling. Eh, och dessutom så ansåg man att Fastighetsbyråns beskrivning var tillräcklig för att den upphandlande myndigheten skulle kunna bedöma den här beskrivningen i förhållande till det kravet som man hade ställt. Och därmed då eh, tyckte Kammarrätten att den upphandlande myndigheten inte hade agerat i strid med LOU. Eh, och det eh, överklagandet som den upphandlande myndigheten hade eh, lämnat in då från förvaltningsrätten eh, bifölls. Eh, och. Ehm, vi kan ju kika lite grann på en analys kring det här. Det mm? kul. Ja, det vi har diskuterat kring upphandlande myndigheters utredningsskyldighet. Ja, Vad tycker du där? Nej men för jag tycker att det är en ganska svår bit varje gång egentligen man kommer till en kontroll av hur man uppfyller kraven. Den här balansen, hur mycket man som upphandlande myndighet ska utreda eller får utreda. För jag tänker att i det här fallet hade man ju ställt ett krav på Eh, ja, så ni såg hur det var formulerat på referenser och eh, man hade gjort en kontroll eh, och det var okej. Okay. Och hur långt ska man vidare sträcka sig? Och jag tycker att det är eh, ganska så vanligt och kanske blir mer och mer vanligt att även andra anbudsgivare som inte har vunnit uppmärksammar den upphandlade myndigheten på att saker och ting kanske inte riktigt står rätt till. Mm. Och det blir alltid ganska svårt tycker jag hur man ska agera då, om man kanske redan har tilldelat. Ska man liksom ta tillbaka tilldelningsbeslut och göra om prövningen, baserat på de här nya uppgifterna? Vad händer om man får veta saker som kanske inte liksom framgår av anbudet? Så det är en lite svår balans, tycker jag, att hålla sig inom ramen för det man får pröva, eller liksom kontrollera i anbudet, kontra då, ja, vi har ju också en verklighet, och man vill ju förstås inte tilldela någon som inte uppfyller kraven. Eh, så jag tycker att det är ganska eh, svårt, eh, och det blir ju lite sådär eh, moment 22, i liksom, det, det är svårt att göra rätt, för att man, eh, man vill varken tilldela någon som inte uppfyller kraven, och dessutom så vill man heller inte göra fel enligt LOU, att man liksom går utanför den möjligheten man har att göra kontroller, så att jag, jag tycker att det kan vara rätt svårt, men jag skulle säga att liksom, den utredningsskyldigheten som finns för den upphandlande myndigheten inte är särskilt stor eh, i sig från början. Alltså vi behöver göra de kontroller förstås, som framgår av lagstiftningen, eh, och det är ju att kontrollera de kraven vi har ställt, eh, men inte egentligen någonting mer än det, och vissa saker får vi inte ens göra, alltså att göra egna undersökningar och sådär, eh, men om någon uppmärksammar en på att någonting inte står rätt till, då hade jag nog förstås beroende på omständigheterna, men vill att kolla upp det lite grann i alla fall. Mm. Försökt göra det inom ramen för liksom hur kraven är formulerade. Man hade kanske velat göra en dubbelkoll med referenten, för den finns ju ändå med i, inom ramen för liksom anbudet. Så det är ju en möjlighet skulle jag säga. Ja, men och det finns ju stöd för just det i det här målet. Kammarätten skriver ju lite i så förbigående, men att den upphandlande myndigheten under referenstagningen fått reda på att då fastighetsbyrån här tillhandahöll den typen av mäklartjänster mm. som efterfrågas i upphandlingen. Så att Det tycker jag är ett bra sätt att lösa sådana här eventuella moment 22 på. Mm. Det håller jag verkligen med om. Man ska inte vara rädd heller för, det är ni säkert inte, men man ska inte vara rädd heller för att liksom ta tillbaka beslut. Det kan ju förstås ställa till det, för det blir ju en liten rävsax. Alltså man har ju redan tilldelat en som förmodligen inte kommer att bli så superglad om man liksom drar tillbaka det beslutet. Men det är ju ofta ganska mycket pengar det handlar om och det är liksom offentliga kontrakt och så där. Så att, eh, jag hade i alla fall gärna velat att det blir rätt och att det känns liksom, bra med den man ska ingå ett avtal med och, och ha ett samarbete med framöver. Det håller jag verkligen med om. Ja, det gör säkert de allra flesta, men det är ju svårare i liksom, sådana lite kniviga situationer när man inte vet vad som är rätt förstås. Nej, Det är svårt att ha top of mind när man blir stressad och ja. inte vet vad man ska göra. Ja, det känner jag igen själv ja. från ett gemensamt uppdrag vi har haft. <laughs> ehm, ja, sen ser vi också att ordalydelsens makt är stark och vad menar vi med det? Jo, det kammarrätten fokuserar på, det är hur är kravet formulerat och vad anser kammarrätten att man ska göra för att uppfylla det kravet? Ja. Och i det här fallet så var det just att svara, svara på det sätt som Fastighetsbyrån hade gjort, det räckte för att visa kravuppfyllnad. Ja, för att eh, man kan ju tycka att eh, det kan vara lite liksom, förvånande att det är okej att ange franchisetagare och samarbetspartners som referenter för att liksom, vidimera att man har gjort någonting på ett bra sätt eller på ett korrekt sätt. Eh, men det stod ju inte i kravet att det inte fick vara det, eller att det skulle vara en extern part eller liknande. Så då tittar man helt enkelt på ordalydelsen, och det har vi ju sett i massor av rättsfall från alla möjliga eh, instanser, att det är så man gör. Så att eh, än en gång så liksom belyser det att det, det som står, det är det som gäller. Och det kan man också se eh, här, att förvaltningsrätten och kammarrätten fokuserar på lite olika saker. Eh, för att i förvaltningsrätten så la man lite mer fokus på att de, alltså fastighetsbyrån inte hade haft avtal med de här referenssamarbetspartnerna och, mm. och franchisetagarna. Och det fanns med som en del i kravet, men det var liksom avtal eller, eller uppdrag med de här referenserna och förvaltningsrätten verkade i alla fall, tycker vi, fokusera mer på liksom själva avtalsbiten och att det inte fanns där. Och där fick ju den upphandlande myndigheten eh, inte rätt. Men här i kammarrätten så ser vi att där fokuserar man mer på, fanns det ett uppdrag? Vad stod det i kravet? Ja, men det stod inte att det, skulle, att det inte fick vara franchisetagare eller samarbetspartner och därför var det okej. Okay. Yeah, Exakt. Så... So, um... Det leder oss in på vårt första praktiska tips. Mm. Om man vill ha externa referenser, då behöver man ju då ange det. Och Det vi menar med externa referenser, det är ju då referenser som är utanför eh, leverantörens, anbudsgivarens, eh, ekonomiska sfär. Att man inte är i, jag brukar skriva i ekonomisk intressegemenskap för att ha ett ganska vitt begrepp. Ja. Eh, och jag brukar också, när våra kunder vill det, att man vill ha externa referenser, ange att man heller inte får, eh, å, alltså, det uppdraget får inte ha utförts för ett företag vars kapacitet åberopas. Mm. För då tycker jag att man är i samma intressegemenskap. Så det ska vara för då, en renodlad kund. Och det där beror ju väldigt mycket på förstås, eh, och det, det kommer vi till i nästa tips här också. Det är, sam det är samma sak där, om någon vill att det ska vara från olika eh, liksom, referenser så kan man ange det också, för det är ju inte heller självklart att man inte får ange liksom, samma kund två gånger om det inte står. Men i alla de här fallen så är det ju jätteviktigt förstås att tänka på hur vi ställer kraven. Som dina tips där, det kanske passar jättebra för vissa typer av upphandlingar, men det kanske är oproportionerligt i en annan upphandling att ställa sådana krav. Så fundera på, vad är det för bransch vi ställer krav i här nu? Behöver vi liksom ha externa kunder? Behöver vi ha att inte få vara franchisetagare eller liknande? I tjänster till exempel så är det ju jättevanligt att man är franchisetagare. Då kanske man kan fundera på om man ska tillåta det eller liknande. Så att viktigt förstås att ha koll på branschen. Ja. Och därtill också förstås, som vi brukar prata om, att fundera igenom varför har vi de här kraven överhuvudtaget? Och vad syftar det till att ha med referensuppdrag? Det är ju, som ni vet, en ganska stor arbetsinsats som krävs från leverantörerna för att liksom få till att få mer referensuppdrag. Vi lämnar ju också anbud i offentliga upphandlingar, ja. så vi har ju en egen erfarenhet av att liksom kontakta referenter och så där, se till att de informerar dem att de är med i upphandlingar. Och det gör vi ju gärna förstås, men man ska också veta att det, att det liksom kräver flera personers arbetsinsatser och om det inte är nödvändigt så eh, fundera på att stryka det. Exakt, det ska ju verkligen tillföra eh, någonting och jag, jag ska inte börja ranta om vad jag, min personliga åsikt om referensuppdrag är, för det har vi inte, inte vi tid med och det har vi redan gjort i skrift i media. Eh, så jag tänker att vi hoppar vidare till nästa mål. Det gör vi. Kammarrätten i Göteborg. Ja. Och här handlar det om utvärderingsmodellen. Ja, det ska bli spännande tycker jag. Eh, vi börjar med bakgrund som vanligt. Eh, Kristianstads kommun, eh, som vi kallar för upphandlande myndighet återigen, upphandlade ramavtal avseende hyra av arbetskläder och textilier och det inkluderade även tvättservice. Den här upphandlingen genomfördes som ett öppet förfarande enligt LOU. Och det vi ska säga här, det är att när det här målet kom till förvaltningsrätten, då var tilldelningsbeslut ännu inte meddelat i upphandlingen. Och det låter lite ovanligt, men vi kommer förklara varför det var så. Mm. fram. Eh, textilia Tvätt och eh, Textilservice AB, svårt att säga. Eh, bolaget eh, ställde frågor under upphandlingen avseende bland annat leveransplatser historiska volymer, avlastningsmöjligheter och andra frågor om upphandlingsföremålet. Den upphandlande myndigheten har under upphandlingen besvarat flertalet frågor under perioden för frågor och svar. Förvaltningsrätten bedömde att den upphandlande myndigheten besvarade de här frågorna på ett tillräckligt sätt. Och i förvaltningsrätten var det också fråga om utvärderingsmodellen och vi kommer gå igenom det på de kommande slidesen. Mm. Och det jag också ska säga, det är rätt mycket bakgrund för det här målet och det beror helt enkelt på att kammarrättens dom är mycket kortfattad och jag tycker att den är föredömligt kortfattad. Men för att förstå vad kammarrätten säger behöver vi gå igenom förvaltningsrätten. Och en sista grej innan vi går till nästa bakgrundsbild. Det är att bolaget avstod från att lämna anbud i den här upphandlingen. Ja, det får eh, vikt senare då. Och bolaget menade då att det fanns brister i utvärderingsmodellen och att man därmed har kunnat eller att, kommer kunna lida skada. Och UM använde tillgänglighetsgrunden bästa förhållande mellan pris och kvalitet. Och det framgick av upphandlingsdokumenten att man hade tillgänglighetskriterier prissumma och arbetskläder. Och de liksom skulle användas båda två och de skulle viktas med 50 procent vardera. Och för bedömningen av det här kvalitetskriteriet då, arbetskläder, så använder man en poängmodell. Och då säger bolaget att det inte framgick hur den här poängmodellen skulle liksom, eh, påverka utvärderingspriset. Så att vi vet att det är liksom 50 procent vardera. Men bolaget menar då att det inte framgick tillräckligt tydligt liksom hur poängen skulle fördelas. Eh, och hur, när, när de har blivit fördelade, hur det påverkar eh, priset. Och Den upphandlande myndigheten har gjort förtydliganden under frågor och svar, eh, som gäller utvärderingsmodellen också. Och Förvaltningsrätten då, så vi är ju i men i förvaltningsrätten så ansåg man att eh, det här förtydligandet gav svar, hur den vinnande anbudsgivaren skulle utvärderas, men inte hur själva liksom, beräkningsmodellen skulle eh, göras sen för utvärderingsmodellen, så att vi får liksom, svar på hur Ettan kommer att bedömas, men inte resterande och inte heller då som sagt vad den får för effekt på själva utvärderingen i stort. Exakt, och förvaltningsrätten ansåg då att det här förtydligandet gav svar, precis som du var inne på, hur vinnande anbud skulle utvärderas, men inte hur hela utvärderingsresultatet skulle beräknas. Mm. Så det vill säga, vi vet ettan, vi vet inte hur det ser ut bland övriga. Mm. Och förvaltningsrätten ansåg att bristen i utvärderingsmodellen, eh, den förhindrade inte bolaget att lämna ett konkurrenskraftigt anbud. Så det förvaltningsrätten menade, det var att det fanns en brist, men det var inte en så stor brist. Mm. Den påverkade inte det konkurrensutsökande skedet. Mm. Förvaltningsrätten menade att det har stått klart vad som kommer att tillmätas betydelse i själva upphandlingen. Hur poängsättning avseende arbetskläder kommer att ske och hur tilldelningskriterierna skulle riktas. Mm. Och då stannade man där och sa att det, bolaget har inte kunnat lida skada. Mm, ja, man kan ju tänka sig att resonemanget är, nu bara <hör> gissar jag, att eh, det, det liksom påverkar inte själva anbudet i sig, för det är ju så ofta att domstolarna resonerar mm. att Ja, visst modellen kanske inte är tillräckligt tydlig, men du kan ju ändå beräkna dina priser. Och om du hade vetat ännu tydligare att modellen hade fungerat, så är det inte säkert att det hade liksom fått en påverkan på hur anbudet hade lämnats in. Och därför så kanske man slutade sig då till att man ändå har kunnat lämna ett konkurrenskraftigt anbud. Och i det här fallet så avstod man ju som sagt. Men i kammarrätten då, så instämde kammarrätten med förvaltningsrätten, att det var en brist i upphandlingen, att det inte klargörs då, hur de här kvalitetsparametrarna skulle påverka utvärderingen. Man konstaterar också att bolaget har försökt få ett klargörande, under frågor och svar. Men här skiljer det sig då, för kammarrätten tycker att svaret från den upphandlande myndigheten inte har inneburit något egentligt klargörande. Man fick ju svaret då på hur den här vinnande anbudsgivaren skulle beräknas, men inte resterande, tyckte domstolen då. Och det innebar att den upphandlande myndigheten har brutit mot öppenhetsprincipen. Och vidare då så tyckte kammarrätten att det innebar att den här bristen har inneburit att bolaget inte har kunnat lämna ett konkurrenskraftigt anbud. Och till följd av den bristen så har man då kunnat lida eller kommer kunna att lida skada. Och det betyder också då att den här upphandlingen ska göras om. Och som ni minns då, så har den ju inte ens tilldelats än. Nej, exakt. Så den här överprövningen kom innan tilldelningsbeslut. Och vi tänker oss att det här är liksom en följd av de här domarna som kom i januari var det väl. Eh, som handlar om påtalande skyldighet eller omsorgsplikt, eller hur man nu vill eh, beskriva det. Eh, och det är ju HFD 2022, rf 4, nummer ett och två. Eh, vi har gått igenom dem på första rättsfallswebbinariet, tror jag det var, för ja. året, om ni vill kika, komma ihåg vad det var för någonting. Men eh, i det här fallet så ser vi ju att eh, leverantörerna är lite mer på tårna nu, vad gäller de här domarna, och, jag tror, eh, och vi tror när vi har diskuterat att vi kommer få se många fler sådana här mål. Och med det menar jag då att leverantörerna ställer mycket fler frågor redan under frågor och svar, därför att de vet att om de inte gör det, så kommer de liksom försitta sin chans att kunna lida skada och få sin sak prövad, eller få rätt egentligen i domstol. Vilket innebär att ja, det kommer vara fler frågor, tror jag, och det kommer också innebära att det blir ett större fokus på frågor och svar-delen. Och dessutom så kommer vi säkert att få se fler överprövningar som kommer tidigare under processen. Och på ett sätt så är ju det jättebra, för det betyder ju att man behöver inte liksom göra klart hela upphandlingen. Och så visar det sig efter tilldelningen att ja, men vi måste göra om allting. I det här fallet så hade jag i alla fall blivit, det beror på andra omständigheter också förstås, men man kan tycka att det kan vara lite skönt att få det svaret redan under liksom annonseringen i princip. Så att man inte har spenderat flera månader med att göra kontroll och utvärderingar och sådär. Exakt, men det är som i alla relationer, om man gör något, om ens partner tycker att man gör något fel, då vill man gärna höra det Man får veta tidigt, en gång. faktiskt. Ja, men exakt. Men man kan ju fråga sig då hur det funkar med, alltså kan man överpröva när som helst eller och vad händer och sådär. Och det är ju möjligt att överpröva alla beslut i en offentlig upphandling, och man kan lämna in en överprövning som vi ser redan under frågor och svar. Det som händer är att det är inte är tillåtet att liksom ingå avtal. När det kommer in en överprövning så blir det ju som en eh, avtalsspärr hos domstolen, mm. som inträder automatiskt. Eh, och om den inte gör det så finns det sådana interimistiska beslut, som gör att eh, det kan bli avtalsbärare. Och Det innebär att eh, man kan egentligen som upphandlande myndighet i en sån här situation fortsätta hela upphandlingen. Eh, och liksom, bara man inte ingår avtal, för det är ju förbjudet. Eh, men det är ju också en, en strategisk fråga hur man vill göra om det inkommer en överprövning så här tidigt. Vill man liksom pausa arbetet så att man inte gör någonting i onödan eller har man ganska högt förtroende i att vi kommer vinna det här, då kan man liksom, eh, kanske köra på. Då beroende på hur man vill göra, men jag kan också bara nämna att man, eh, vi har sett att det har kommit en hel del domar från förvaltningsrätterna, som har grund i de här eh, HFD-målen. Så det kommer säkert komma upp nu eh, flertalet sådana här eh, domar, där vi får se, har man skada eller inte? Hur mycket krävs? Hur mycket behöver en leverantör fråga, för att man ska liksom, anses ha gjort eh, sig... Eh, för att man har, liksom ändå ska kunna lida skada. Vad är liksom gränsen där? Räcker det med att en annan leverantör har ställt en fråga om samma sak eller måste man ställa den själv? Och så vidare och mm. så vidare. Så det kommer säkert komma en massa sådana eh, domar nu. Precis, och också vad behöver man fråga om? Det ja. tänker jag också kommer bli en ja. liksom, tillämpningsfråga. Ehm, för där, där tror jag att det kan bli en viss skillnad utifrån hur påtalande skyldighetsmålen mm. är, är skrivna. Då. Har vi fått in någon fråga? Ja, det handlade om målnummer så vi kan ta den på slutet tror jag. Ja. Eh, analys eh, fortsätter vi med och det, vi har diskuterat, vi har inte givit svar på det, men det är hur påverkar förfaranden som tillåter dialog den här påtalande skyldigheten För att de här påtalande skyldighetsmålen, även det här målet, det är ju då ett, där den kontakten som den upphandlande myndigheten och leverantörerna haft. Det är ju under frågor och svar, alltså skriftväxling eh, då. Eh, men då funderar vi på, men om man använder sig av ett förhandlat förfarande med föregående annonsering eller en konkurrenspräglad dialog, vad, vilken skyldighet har leverantörerna då? Mm. Är det densamma under de, de, de perioder där man faktiskt annonserar underlaget eller påverkar att man har haft förhandlingar i förhandlat förfarande eller dialog, en konkurrenspräglad dialog? Och där tror jag att vi är samstämmiga med att vi tror att det påverkar för mm. att man ger sig än mer möjlighet som leverantör att påpeka eventuella brister och risker under det förfarandet. Ja, min bild är också att, eh, det uttömmer de flesta frågor, alltså man har ganska ingående dialoger eller eh, förhandlingar, och det behöver inte vara sådana förhandlingar, att man sitter liksom och manglar saker, utan det kan ju bara vara att gå igenom kraven och se att vi, vi liksom tolkar det här på samma sätt, eh, så, så, så leder det till att eh, det finns inte så många frågetecken kvar sen. Eh, vilket gör att det finns inte heller lika liksom, hög eh, vilja att överpröva, för man känner sig ganska bekväm i underlaget, och man känner sig ganska bekväm i att man blir behandlad väl av den upphandlade myndigheten och så där. Så min bild är faktiskt att i de fall, där det är liksom motiverat att använda ett sådant eh, förfarande, så, så brukar det ändå ge eh, både ett eh, väldigt bra resultat, men också eh, liksom nöjda leverantörer. Det, I de allra flesta fall när jag har fått liksom, bra feedback från leverantörer och bra kommentarer om att det var liksom ah, kul, att det var, blev en bra upphandling och så vidare, då har det varit i liksom, dialogförfaranden. För de gillar ju också att få ha den här dialogen mm. och känner sig hörda och sedda. Så jag tror absolut att det kan hjälpa att använda förfaranden där man får använda dialog och förhandlingar. Ja, jag, jag håller helt med och man kan också se i Upphandlingsmyndighetens statistik att äh, använder man förhandlingsförfarande så är överprövningsbenägenheten mycket lägre, om mm. man ser till utfallet. Då. Mm. Men vi har lite praktiska tips också vi. och det är ju att svara på frågor utförligt. Ja. Och det här är ju mer generellt. Det här är egentligen utifrån det här målet eh, och då har vi tänkt som så att ibland så svarar eh, svara man på frågor, och kravet kvarstår. Vi tycker att man ska motivera varför kravet kvarstår så att man utvecklar eh, så att det faktiskt blir en, en dialog och inte bara en, så att leverantören som ställer en fråga möts av en vink. Mm. Och jag tror att eh, ännu mer nu när de här målen har kommit så kommer det som sagt hamna mer fokus på frågor och svar. Och det kommer också ge oss som myndigheter eller som representerar den sidan en större liksom, skyldighet att också svara lite mer utförligt och beskriva varför man eh, liksom menar på ett visst sätt, för att, inte bara för att det är schysst mot leverantören, utan också för att eh, annars så riskerar man att liksom, eh, bakbinda sig själv lite grann, eh, för att det kan leda till att leverantören lider skada, och man får göra om eh, eller rätta då. Och just det här med kravet kvarstår, det är också någonting, som man har upplevt själv när man lämnar anbud, och man liksom har en ganska bra förklaring, tycker man själv, till varför man vill att någonting ska ändras, och sen så får man som svar kravet kvarstår, punkt. Då, då blir man lite så okej, okay, men det hade varit trevligt att veta varför i alla fall yes. så att man kan liksom äh, ja, hantera det. Ja, för det har tagit oss tid att ställa den här frågan ja. och verkligen så här bestämma oss för, behöver jag ställa den? För, ja. för att man kommer fram till ja. Då ja. Jag det kan ju leda till att man inte liksom vill lämna anbud på samma sätt. Exakt. Och eh, någonting som kan påverka viljan att lämna anbud, det är ju annonseringstiderna. Eh, och det, där vill vi ju bara påminna om att det är minimifrister som mm. står i lagen. Mm. Eh, <laughs> ursäkta, och då, ja, vi tycker att de här påtalande skyldighetsdomarna ger, jag, jag har börjat tänka efter dem i alla fall, att jag behöver ta längre tid på yeah. mig för annonseringen för att skapa ordentligt med tid för frågor och svar så att man hinner göra justeringar oh, like eh, och kanske då slipper förlänga. För man behöver ju antagligen förankra med sina beställare. Det kommer ta den här tiden, yeah. så det är bättre att säga från början. Men vi kör, det kommer vara annonsering i 45 dagar istället för yeah. 30. Men var inte heller rädda för att förlänga tiden, om ni märker att det blir ett högt tryck i frågor och svar. Det är bättre att man får den tiden eh, från början, så att det blir liksom uttömt, och sen så känns det mycket bättre, att ja. göra den här prövningen sen och ni, vi ska ge er några sådana här omvärldsbevakningstips. Eh, glöm inte att höra av er om ni har frågor, eller eh, behöver hjälp, vad gäller eh, offentlig upphandling i stort förstås, ja. men kanske särskilt nu det här sanktionerna mot Ryssland och hur man ska göra där. Eh, var inte rädda att kontakta oss eller någon av våra kollegor. Eh, nästa gång är som sagt nästa, eh, sista gången. Nästa gång är sista gången okay. för den här terminen. Eh, så eh, logga gärna in då. Eh, och sen så förstås, vi lägger ut nyheter både på våra egna LinkedIn, men också på affärskoncept. Så följ där så får ni liksom veta allting som händer. Jag kan skriva målnummer här i chatten sen och om det är någon fråga eller kommentar eller liknande så skriv gärna eller stanna kvar och annars får vi tacka så jättemycket för idag. Ja, Stort tack! Ja, hej, hej. på er!